Hej allesammans och välkomna tillbaka till min kanal. Idag är det en salig blandning utav saker som vi ska testa. Eller jag har redan testat dem när jag spelar in det här introt. Jag kommer bland annat lappa på Norvina paletten, det är den jag har på ögonen idag. Det här är Anastasia Beverly Hills senaste palettsläpp. Jag har också en collab med Your Lashes och Linda Pira. Jag har massor utav grejer, några ligger i kartong, några inte. Ifrån Max nya sommarkollektion. Men framförallt så har jag jättemycket roliga nyheter ifrån By Terry. Och om ni hängde med för några veckor sedan så gjorde jag en video där jag pratade om smink som jag aldrig använder längre. Och där åkte By Terry Hyaluronic Acid pudret på en liten ass whooping. Och det tyckte inte By Terry, utan de bara, du måste testa det här nya. Det här är alltså det nya då, Hyaluronic Tinted Hydra Powder. Och spoiler, jag är mycket mer imponerad. Men det får ni höra mer under videon. Det är också By Terry Foundation. Det är det är massa goda grejer. Det är Linda Hallbergs nya mascara. Det är så himla mycket. Så jag hoppas att ni är taggade på att vara med på den här videon. Men om ni inte har någonting emot det så tänker jag att vi direkt hoppar in i dagens video. Okej, nu är ni på inzoomningen för ögonskuggan. Men jag tänkte att vi skulle slänga på den här så kunde få ligga på då under tiden som vi gör ögonskuggan. Och det här är alltså från Huda Beautys nya, eller Huda som äger Huda Beauty. Deras nya hudvårdsmärke som heter Wishful. Och det här är då Kinlift. Och jag, det här är alltså en sheetmask som man lämnar på 20-30 minuter. Jag tänker att jag har den på mig under tiden som jag... gör min ögonskugga. Men det här är alltså en mask för här. Så först tar vi en titt på min dubbelhaka. Vi ska se hur den känns och så. Jag har precis tvättat av mig SPF:en och allting från dagen idag. För det är kväll när jag spelar in den här. Så jag har inte smörjt in ansiktet, ingenting. Jag har plockat fram mitt serum och min kräm som jag kommer att applicera på ansiktet sen. Men det här är ju ett serum liksom. Okej. Så vi får se hur den här känns. Gud vad mycket den luktar. Vi ska se här. Så här ser den alltså ut. Men gud, vad hård den är. Det är det som ett tygstycke. Undrar vilket håll den ska sitta. Med den kladdiga sidan antar jag. Det är liksom en tygsida och så är det en typ mer kladdig sida. Borde jag läsa instruktionerna. Start with a clean dry face. Det är det jag har gjort. Tvättat ansiktet, men jag har inte smört in någonting. Remove plastic film. Pre-stretch the mask lengthwise by tugging at the end. Okej, så man ska göra lite så här först. Åh gud, ja. Jag tar bort den här nu då, ska vi se. Vi börjar med att ta bort plasten. Den slänger vi på golvet. Okej, så här ska man liksom göra. Och sen då. Åh gud. Vad gör det här? Okej. Jag har ju ganska stort ansikte. Okej. Den sitter faktiskt ganska skönt. Lite tight. Jag ska se om jag kan flytta den lite grann. Okej, den gör fett ont så här runt örat. För att jag har ganska brett ansikte. Eller ganska, jag har väldigt brett ansikte. Så jag vet inte, den här kanske inte, det kanske inte går för mig. Jag vet inte om jag ska kunna hålla på den här någon längre stund liksom. Utan att det ska göra illa hela mig. Ni ser den lossna liksom på ena sidan. Ja, kanske. Den stretchar liksom ut sig, men ni ser här, kolla. Den kommer inte kunna sitta kvar. Eller? Ja, kanske. Själva runt här så är den inte så obehaglig. Det är att den gör så här, nu kommer den åka av. Åh, det är tråkigt, för den kostar ändå 110 spänn. Okej, nu tror jag att den sitter på. Jag testar att ha den på en liten stund så ska vi se hur det känns. Jag tror inte att jag kommer kunna göra ögonskuggan och det under tiden. För att det känns som att, eftersom den sitter så tajt på mig, så tror jag att om jag pratar så flexar liksom mina öron lite. Och då kommer den här att ramla av. Och det gör det redan nu. Så jag får helt enkelt sätta mig med den här en stund. Och det gör absolut ingenting. Jag sätter mig med den här en stund vid datorn eller så. Eller ska jag låta, eller ska jag bara köra? Jag vet inte riktigt. Ja. Den känns ganska skön så här annars. Den skulle vara på 20-30 minuter. Ingredienserna i det här i alla fall är glykol, glycerin, agar. Det vet inte vad det är för någonting. Niacinamid. Peppermint oil. Det ska i alla fall ge en lifted effekt. Göra att man får en mer sharp jawline. Och sculpted appearance. Och ge fukt.
Men som sagt, det är jättesvårt att prata i den här som den sitter så tajt med. Jag tror att det är bättre om man inte har ett lika brett ansikte som jag har. Så jag gör klart den här helt enkelt då. Och sen så... så får vi se hur jag känner när det har gått 20 minuter då. Så fortsätter vi med ögonskuggan sen helt enkelt. Jag vill bara uppdatera lite grann. Jag har haft den här på mig nu ungefär 10 minuter. Ser ni här vad rött mitt öra är? Jag har galet ont. Jag tror inte jag kommer kunna på den här hela vägen. Det här örat är inte lika farligt. Men det här gör satingen ont. Och jag har försökt liksom att sträcka ut den och se om jag kan få mer. Liksom. Men jag kan inte det. Så om man har väldigt, väldigt brett ansikte, då kommer du inte kunna ha den här. Och det är synd tycker jag. För tanken är väldigt nice. Jag tänker att om man inte har en dubbelhaka, så gör ju inte den annan nytta. Det är ju jag som behöver den och det är ju för att jag är bred. Oh lord. Jag ska försöka stå ut några minuter till innan vi fortsätter helt enkelt. Fuck yeah. Nu har jag haft den på mig prick 20 minuter. Mina öron, aj, gör så ont. Åh. Oh. Ska vi se nu då om det var värt det. Det stod ju 20-30 minuter, men alltså jag trodde jag skulle dö i slutet. Åh, oh, gud vad ont jag har bakom öronen. Det var det värsta. Okej, okay, jag har lite såna här streck typ där den har suttit. Jag vet inte om jag tycker att det var så stor skillnad. Jag ska sätta på den här klistergrejen. Jag ska spara den här lite och visa på storyn sen. Jag lägger den, jag vet inte om jag ska lägga den någonstans. Där. Nej, jag vet inte om jag tycker att det var så stor, att det har blivit så stor skillnad. Det känns väldigt bra, det gör det. Men jag vet inte om jag tycker att det är så stor skillnad. Hade den inte gjort så ont bakom öronen så hade jag definitivt kunnat tänka mig igen. Och se lite vad jag tycker, men just nu så vet jag inte så. Den kostar också 110, vilket inte är speciellt billigt. Så ja, kanske lite att det hjälpte faktiskt förresten, att det drog in liksom, tonade lite. Vi får se. Jag kommer nu bara lägga jättelite serum. Det här är min Estée Lauder Advanced Night Repair. Det är ett av mina favoritserum, men jag har bara den i sån här liten. Och sedan kommer jag använda min Estée Lauder Revitalizing Supreme Plus. Det är en av mina absoluta favoritdagkrämer. Jag har sparat sista här nu. Men alltså wow, det här är en av de bästa dagkrämer jag någonsin har testat. Det är bara lite kvar och I'm so sad. Kostar skitmycket, verkligen vart varenda krona. Men just nu känner jag mig inte rik nog att göra det. Så jag slänger på dem lite. Sedan kommer jag också lägga på lite ögonskuggsprimer. Det här är... eftersom vi ska testa Anastasias palett idag så använder vi Anastasias eye primer. Så det här är i ABH's eye primer bara. Och nej, det finns ju bara en färg. Över locken och sen hoppar vi in i paletten. Så där, då kör vi då. Så här ser alltså kartongen ut för er som inte har sett den. Det är alltså bara en rosa. Och det här är då den mest neutrala hittills utav de här nya. Jag har alla de andra tre. När jag beställer den här nu, så beställde jag också nummer, nej det här är nummer 4. Jag beställde också nummer 3, jag har 1 och 2 sen tidigare, de står där. Nu ska vi se, så här ser den alltså ut. Aha, goodbye. Alltså gorgeous, verkligen så himla fint. Så, den här ska vi alltså leka med idag. Jag hoppas att ni är taggade, vill ni se den i sin helhet kanske. Den är i alla fall så himla fin. I'm obsessed, jag hoppas att den här är lika fin i kvaliteten som nummer 1 och 2. I think so. Så, jag tänker att vi kör igång. Jag kommer göra en look idag som jag gjort tidigare, fast med andra färger den här då. Och det här är någonting som ni har bett jättemycket om en tutorial på, men jag gjorde den på Instagram och det var inte tillräckligt tyckte ni. Så jag kommer göra den idag, och jag kommer då göra den såklart med färger ur den här paletten. Okej, jag vet inte riktigt vilka färger jag ska göra med, men det här finns ju så många fina. Jag tror vi kommer göra någonting relativt nedtonat, för det är ändå, den här paletten har lite rosa och så, men den är ändå relativt nedtonad. Så jag kommer nog att ta skugga nummer E4 och sen kommer jag göra som ett väldigt, väldigt högt cut crease. Så jag börjar helt enkelt då med att ta E4 längst upp med en Linda Hallberg 333 som är en liten platt nedskuren pensel. Okej, så den första skuggan E4, jättefin, pigmenterad, inga konstigheter, jag har ju bara packat på den eller vad man ska säga. Först och främst liksom. Och det behöver bara vara, alltså jag har ju en plan i mitt huvud hur, vart den ska vara någonstans. Jag kommer kunna korrigera den sen för att jag kommer skära ut den här precis som ett vanligt cut crease. Det viktigaste är att jag får formen som jag vill ha. Och det kommer jag göra på båda sidorna på en gång. Jag är inte så noggrann neråt, mest uppåt så att den inte hamnar för långt upp och att vinkeln blir bra. Jag kommer att skära det som sagt som ett cut crease så att det behöver liksom inte vara helt perfekt.
Jag tror att jag kommer vara ganska nöjd med det. Sen går jag in med en mindre pensel och den här är ifrån Luxi. Och det här är en ganska liten blending brush. Där är Luxi 121 och kommer blanda den här lite grann uppåt. Inte för mycket, för det kommer bli väldigt för mycket väldigt fort. Så jag tar lite på den här penseln, alltså lite av den här färgen på den här penseln. Och sen bländar jag ut den här kanten lite så att den inte är riktigt lika skarp. När jag börjar känna mig nöjd med vilken form det ska vara och hur mycket det är bländat uppåt, som sagt neråt struntar i, kommer ändå skära det, så tar jag en lite ljusare skugga. Och här kan jag välja om jag vill ha det mer neutralt eller mer rosa, och jag har inte bestämt mig riktigt om jag ska vara ärlig. Jag tror att jag kör lite mer på det rosa ändå, vi kör. Då tar jag C5 som är en ljusare rosa, men det är inte en av de här skrikiga rosarna. Och då tar jag det på samma pensel, alltså den här Luxi 121, och bländar precis uppe på det här. Jag ska få plats med ytterligare en längst upp, så det är väldigt viktigt att den här inte tar över. Så den här packar jag inte på, utan den här bländar jag direkt in. Sedan byter jag pensel till en lite större, och det här är en av mina absoluta favoritpenslar någonsin. Det här är MAC 217S. Och nu kommer jag ta en ljusare rosa, en ännu ljusare då, och då väljer jag E1. Och bländar hela vägen upp till brynet nästan. Men jag vill att det här ska vara väldigt, vad ska man säga, det ska inte vara så tungt. Så att jag tar väldigt lite av den här färgen och ser till att verkligen slå av så att det bara kommer lite färg. Och sen bländar jag den så långt upp helt enkelt som jag vill ha den. Och absolut sist så tar jag en fluffig, helt ren pensel utan någon som helst produkt. Och det här är en 221 från Luxi. Och bländar, nej förlåt, 221 från Zoeva. Och den bländar jag då hela vägen upp och gör verkligen de sista finjusteringarna. När jag känner mig redo med bländningen, jag kan fortfarande gå in lite sen om jag vill, om det är någonstans där jag känner att det är. Men nu går jag in och kattar, alltså skär själva kurvan. Och det gör jag då så långt eller så lågt ner som jag vill ha det, beroende på hur jag är. Det viktigaste är bara att det är som mörkast längst ner. Det kan också vara så att man får gå in och pilla i lite mörkt i botten om jag vill ha det högre upp eller så. Det ser jag när jag skär. Så nu då kommer jag skära mitt cut crease, och det här är en eyeshadow medium 702 ifrån Makeup Store. Just det här är en limited edition som inte finns längre, men borsten finns fortfarande. Och då tar jag helt enkelt bara lite ögonskuggsprimer på min hand. Och sedan så skär jag ut mitt kattpris. Okej, så det här är första kattet. Det kommer säkert bli lite mer clean när jag liksom är färdigt. Men om vi pratar om skuggorna lite, jag har alltså använt E4, E1 och C5. Jättefina rosa skuggor. Wow, verkligen. Mycket djup i dem, väldigt lätt eller högt pigmenterade men lätt att blända. Gick jättefint in i varandra. De är inte fläckiga, det är ingenting. Ah, superfina skuggor, I'm super impressed. Och det borde de vara, för det här priset är inte billigt. Den här är inte billig alls. För övrigt så köpte jag de här paletterna på Anastasias egna hemsida, ifall ni är sugna. Men de finns också på Beautybee etc. Jag kommer länka dem här nere. Men nu fortsätter vi. Nu då när jag har gjort den här delen, jag kommer som sagt säkerligen att blända dem lite till. Så kommer jag att lägga någonting på locket. Jag tror att jag väljer E2. Ska vi se här lite. Kolla E2. Ja, definitivt. Jag lägger E. Det är nästan som ett glitter, eller? Är det ett glitter? Kolla. Jag lägger i alla fall E2. Eller A1. Vet ni vad? Jag tror faktiskt att jag lägger A1. Som är typ mer ett skimmer. Det här är mer som ett glitter. Och lägger A1 nu på hela locket. Och sedan kommer jag att lägga precis de här skuggorna som jag lagt här nu. Som en sotad eyeliner längs med min fransrad. Så jag kommer göra detta helt enkelt, och ni får se. Så det blir alltså E4 närmast ögat. Sedan går det till C5 och E1. Och sen den här då på all den negativa delen då som inte är rosa. Okej. A1, alltså den här skimriga, är väldigt mjuk. Och det gör också att den är svår att plocka upp med penslar. Inget ovanligt grej, men ganska typiskt Anastasia. Så det jobbar man definitivt bäst med fingrarna. Jag som har naglar rer inte, jag kommer inte åt överallt. Så min näsa kliar något för bedrövligt. Så skimrarna får faktiskt bara ett godkänt av mig. Jag tycker att de är jättefina verkligen. Alltså verkligen så himla fina. Men, som sagt, den blir svårt att applicera. Dock så blev det ju bra. Alltså det skimrar jättefint. Matta återigen, nu blev det liksom på skimmer. På en satt yta redan. Jättepigmenterat, bländade jättefint. I really like it. Jag kan inte ta upp paletten och visa er, för det ligger så mycket grejer här. Men det slår också upp ganska mycket kick-up i paletten. Och det är samma sak, det blir en hel del fallout. Det är inget problem tycker jag. Det är liksom ingenting som stör mig på en basis liksom, att det ramlar ner lite. Men det är viktigt att veta tycker jag, för många hatar det.
Så blir det i alla fall. Jag tycker jättemycket om det. Jag kommer ta de här rosa skuggorna också under ögonen sen. So far so good. Jag älskar paletten jättemycket. Det ska bli kul att använda mer. Jag insåg också att jag hade en sån här. Det här är en Urban Decay Heavy Metal Glitter Eyeliner. Och den här köpte jag för Sephora hade just den här färgen nedsatt. Och några andra färger. Men det var den här som tog mig mest. Och det här är en ljus rosa. Den heter Grind. Så den är ljus rosa med lite andra färger i sig. Så jag tänkte att vi skulle lägga den precis under det här cut crease-delen. Jag vet inte om du kommer förstöra det eller inte. Men jag älskar ju de här glitter-alignerna från Urban Decay. Och den här färgen tycker jag är jättefin. Lite mer diskret än de andra jag har. Så jag lägger det helt enkelt längst med cut creaset. Wow, det är verkligen ljusrosa. Jag vet inte om ni ser, men den har nästan, den slår nästan mot lila. För den har ganska mycket blåa partiklar i sig. Så den blir väldigt lila. Väldigt, väldigt fin. I like it a lot. Let's do it again. Åh, älskar det. Det blir en väldigt diskret skillnad, men det blir ändå lite skillnad. Jag gillar den här jättemycket. Den här skulle vara så nice att lägga typ som en dubbel eyeliner, typ på en sotning eller så. Åh, älskar den. Lika fin som de vanliga Urban Decay Heavy Metal Glitter Eyeliners. Nu ska vi se. Ögonsmittningen blir jättebra. Jag kommer som sagt lägga lite mer nedanför och sådär sen. Men, idag ska vi göra något. Jag ska bara låta den här torka lite medan jag pratar. Jag har ett par fransar och jag tänker att jag börjar med att visa dem. Det här är alltså från Your Lashes. Det här är alltså i collab med Instagrammen tror jag hon är. Jag tror att hon är en Instagrammer. Linda Pira. Och de här är magiska, kolla, bredare ytterkant, superfluffiga, superstora, alltså wow. Så de här är jag sugen på att testa, men jag tänkte först och främst att vi ska testa nya Linda Hallberg Cosmetics Infinity Power Lash. Och det här är alltså Linda Hallberg Cosmetics nya mascara. Och den här är vattenfast, vegansk, gjord i Italien. Håller öppen i 18 månader, det var sjukt länge. Och sen 8 ml, jag tror att det är ganska standard. Superfin blå komponent. Infinity Power Lash. Och den ser, alltså kolla vad fin själva den här borsten ser ut. Perfekt för att komma åt överallt och jättefin. Jag brukar ju vanligtvis inte ha så mycket mascara, men jag har faktiskt hållit på med Depends fransserum nu i 6 eller 7 veckor. Och jag ser jättestor skillnad. Jag har väldigt lite naturliga fransar och det faktum att jag använder lösögonfransar jämt sliter på dem väldigt, väldigt mycket. Men jag ska böja till mina fransar och sen ska vi testa lite utav den här mascaran och se om jag tycker om den. Så, där ser ni då hur det såg ut och jag använde lite mer än ett lager. Alltså jag la ett lager väldigt försiktigt och sen bara kammade över dem när de hade hunnit torka lite grann. Jag är mycket, mycket imponerad. För det första så är mina fransar väldigt, väldigt, alltså de sitter i en väldigt, väldigt fin böj. Och jag vet att jag inte har speciellt långa fransar, men de har blivit många, många fler. Och jag tycker att de är separerade och jättefina. Alltså jag är jätteimponerad av mascaran. Och då vet jag att jag inte är typen som brukar gilla mascaror. Så om den här bara sitter fint. Jag har smetat lite så jag ska plocka bort den när jag har torkat helt. Men om det är bara som sagt håller sig fint en hel dag, då är det här en ny favorit. Så very nice, jag får uppdatera er med den. Men det kändes jättebra när jag placerade. Jag gillade verkligen själva borsten. Det är antagligen det jag gillar bäst. Att borsten är så himla lätt att komma åt med överallt. Men eftersom jag är extra AF så är jag ledsen Linda. Men jag måste sätta på ett par fransar också. Och det här är som sagt Your Lashes då. Med Linda Pira. Eller jag tror att man säger Pira, jag ber om ursäkt om det inte är så. Så jag sätter på mig de här och så får vi se hur de känns. Det här var ett par stora fransar. Alltså wow. Jag gillade dem jättemycket. De var lite svåra att sätta på. För att de är väldigt, väldigt böjda. Så för att jag skulle liksom få in dem bakom mina egna fransar. Fästa dem utan att de liksom rullar upp var lite, lite svårt. Men nu sitter de på och de är enorma. De är jättetäta. Jättefina verkligen. Oh. Vad fina, jättebra jobb, jag vet inte vad jag la förpackningen där. Jättebra jobb av Linda och Your Lashes, super nice. Jag har använt så mycket Your Lashes fransar på senaste. Och det vet ni nog om ni följer mig på Instagram. Och ser mina såna här små Instagram story. Nej, ja det också, men mina Instagram klipp liksom. I love it, jag tycker det känns super nice, vad kul. Nu ska vi fortsätta med ansiktet. Och jag har ingen primer, vi ska testa den där Hyaluronic Foundation är från By Terry. Men jag har den här, det här är Max Fix Plus Magic Radiance. Och det här är alltså deras nya. Det här är alltså Fix Plus Magic Radiance All Day Hydrating Spray plus vitamin C. Och det här är helt enkelt en
flötig variant av Fix Plus. Och jag har testat den här en gång, kanske två. Men jag hade ingen primer, jag hade ingen setting spray etc. Så jag tänkte att jag skulle slänga in den här här. Det här är i alla fall Fix Plus Magic Radiance. Och jag tänker bara börja med att prima min hud lite grann. Jag har ju då smörjt in, jag har inget solskydd på mig idag eftersom det är kväll. Jag ska inte gå ut någonting mer, eller jag ska kissa hunden sen. Men jag sprayar lite utav den här helt enkelt. Den luktar så himla gott. Så den här, oj, jag limmade fast lite här nu. Den här gillar jag jättemycket, men jag ville verkligen prata lite om den. För den är verkligen, ja, den lämnar en lite flötigare yta. Inte jätte, men alltså den är oljigare än Fix Plus är. Så I'm very excited. Den ser jag fram emot att testa mer. Men som sagt, jag låter den stå ifall jag ville prata om den i en video. Och I like it a lot. Nu ska vi då gå vidare till foundation. Och jag har med flit nu då en ganska hög tröja och den är långärmad för att det inte ska se för roligt ut. För jag tror som sagt att den här då By Terry Hydra Foundation med SPF 30 är lite för ljus. Och det här är alltså Flawless Skincare Liquid Foundation Hydration Buildable Coverage Long Wear. Och jag älskar förpackningen. Den är så här, vad heter det? Frostad. Superfin, men som sagt, jag tror att den kommer vara lite ljus tyvärr. Men vi, idag får vi det att funka bara helt enkelt. Jag ska bara gå och tvätta en svamp, för att jag tror att det är det jag vill använda. Så får vi se hur den är. Ni var så himla långt ifrån så jag zoomade in lite. Jag ser också, för jag har varit ute i solen ganska många timmar idag, att jag tror att jag inte fått någon solbränna, men jag ser att jag har fått lite färg här. Det här är rodnad bara för att det är varmt här inne och jag sitter framför varma lampor. Men här ser jag lite skillnad. Och det är ju inte bra. Jag kommer i alla fall använda, speciellt inte när jag ska använda ljus foundation då. Jag kommer i alla fall använda en makeup store sponge som är min favorit. Jag skakar den här lite, den är väldigt väldigt rinnig. Ja, definitivt för ljus. Men we'll make it work. Okej, den är verkligen rinnig. Och den luktar väldigt mycket av ros. Det är ganska typiskt för By Terry förresten att det doftar så. Jag har ingenting emot det, jag har vant mig. Men jag vet att det är väldigt många som inte gillar ros, så man kan tänka på det. Den är definitivt för ljus för mig, men som sagt, idag så drar vi ner här lite, så ska vi få det att funka. Det var ju synd, då hoppas jag nästan att jag inte tycker om den här. För plånboken hälsar att jag inte kan använda den, eller inte köpa en till sån här färg just nu. Oh, vad ljus den är, men det gör ingenting. Det ser bara helt galet ut nu medan jag är så röd här. Den är faktiskt inte så himla ljus, utan det är just att det ser så himla ljus, skär sig så himla mycket i kameran. Men alltså den ligger jättefint på huden verkligen. Den heter ju, nu ska vi se här, undrar om det står någonting som beskriver hur den ska se ut på huden. Men det står ju då att den är Hydration Long Wear Buildable Coverage och den ska vara väldigt skön på huden. Jag tror inte det står någonting mer. Men den är mycket mycket mattare än vad jag trodde att den skulle vara. Notera då att jag inte har någon återfuktande primer eller sådär under, det är bara lite utav den där misten. Men den sitter jättefint på huden verkligen, lätt, jag känner den inte överhuvudtaget förutom att jag känner doften då lite grann. Förutom de delarna så sitter den jättefint på huden. Wow, den har mycket mycket mer täckning än vad jag trodde att den skulle ha. Så let's try some more. Och som ni ser på den här sidan så har den ju täckt allt typ, den är typ nästan fulltäckande. Jag trodde att jag skulle behöva bygga upp ganska mycket av den här. Men verkligen inte, kolla. Det säger bara slurp på mina rodnader. Och då tycker jag ändå, eller så är det faktiskt, att om någonting är för ljust, då kan du faktiskt ta fram rodnader och imperfections, alltså sånt som man vill täcka för att det skär sig lite. Men som sagt, den är inte så himla mycket för ljus för mig. Det är just att jag har väldigt väldigt mycket rodnader i ansiktet. Om jag drar ner lite så här så ser ni att den är liksom inte jättemycket. Om ni tittar mer, jag har så mycket rodnad här precis på bröstet, men om ni tittar så här så skulle jag säga att den inte är så himla ljus, så jag tror inte heller att man kommer tänka på det när resten utav sminket är. Den torkar också ganska snabbt, så det kan man tänka på. Det känns som att den också torkar ner helt. Vilket gör att jag egentligen nog inte hade behövt så mycket puder till den här. Men jag ska ju ha concealer och så. Oavsett. Jag kan tänka mig att den här kommer folk att gilla i sommar. Den känns fantastiskt lätt på huden, i stort sett ingenting alls. Den är också ja, men den är väldigt väldigt tunn, den känns liksom inte uttaget. Och trots att den är väldigt väldigt matt så känner jag mig inte stram eller torr någonting. Och då har jag ändå ganska mycket torra områden runt mina läppar just nu, för att jag har haft ett litet utbrott med mina eksem. Och jag har varit lite torr på näsan.
Men jag upplever ingenting sånt överhuvudtaget. Jag tycker också att den har ganska hög täckning. Jag tog också ganska mycket produkt, så att det är inte det så. Jag ska ta en annan concealer. Jag har, det är det enda jag inte har i den här videon, tror jag, en ny concealer. Så jag ska ta det och så ska vi se hur det är liksom, hur allting känns. Jag tog jättelite utav min Bobbi Brown Instant Full Cover Concealer då, och jag la bara lite upp under ögat och lite grann runt min näsa då. Foundation känns jättebra, jag är jätteimponerad, jag är jättesugen på en ny färg. Jag får väl kika då om jag ska ta mig råd till det. För att den här är verkligen jättefin. Det är väldigt sällan jag blir så instantly kär i en matt foundation. I en matt foundation, och jag trodde inte att den här skulle vara så matt, men den är verkligen super fin, så jag är mycket exalterad. Det ska bli jättekul att testa den här lite mera. Men för att sätta då den där concealern och lite basen då, men mest concealern, så har jag då de här nya då. Det är alltså Hyaluronic Tinted Hydra Powder ifrån By Terry, och jag har fått dem i två färger. Jag har fått Rosy Light och Apricot Light, och jag får nog plocka ut dem ur förpackningen. Jag ska inte öppna båda ifall att jag inte tycker om. Åh, det låg ett litet prov här i Hydra Primer, det var ju synd att jag inte såg det. Då hade jag kunnat testa en liten primer under det. Vill ni inte testa mer By Terry, så säg bara till. Jag tycker att det är verkligen ett av de roligaste high-end märkena att testa. Okej, Apricot Light är definitivt för mörk för idag, så jag får köra på Rosy Light, för att apricoten kommer att se för mörk ut. Men jag tror att den blir mer lagom, alltså den här blir nog mer lagom till min vanliga färg. Men jag tror att den här blir bra idag. Så det här är alltså Rosy Light, och den heter nummer 1. Så jag vill gissa att det är den ljusaste som de har. Så jävla snygga förpackningar. Jag gillar som sagt verkligen By Terry. Det ska bli kul. Jag hoppas att jag kommer tycka bättre om den här. Så jag kommer nu öppna den här bara. Naglar. Såna här jävla flörpar, hörni, när man har naglar. Jag häller ut lite grann i locket. Sen då, det som jag har fått rekommenderat av mig som funkar bäst är att jag ska inte ta en puderpuff. Ni vet att jag gillar det. Även om det såg ut så i förra videon, så hade jag väldigt lite på min puff och tryckte fast. Det är så jag tycker om att jobba med de flesta puder. Men det jag har fått höra med här, att det är så, i skål ska man inte jobba. Så jag kommer jobba med en sån här. Den här är helt ren. Det här är en Hiccup Tapered Blush. Det är en ganska kompakt men ändå fluffig pensel. Och jag kommer blända ut min concealer lite grann. Jag gör det as we go. Så att den inte ligger på några fina linjer. Och sedan så kommer jag ta jättelite puder, slå av så att det inte är så mycket på. Och dutta fast. Och jag duttar och sen drar jag bara. Jättelöst, jag är inte hårdhänt på något sätt. Samma doft som det andra, det här ganska starka rosdoften. Återigen, det är inget jätteproblem för mig, men om man inte gillar ros så kommer man inte tycka om det. Jag kör lite här runt näsan. Okej, jag kan säga spontant. Så här fint som det här ligger, ligger inte originalet, tycker jag. Vad ska man säga, även när jag gör på det här sättet. Men ni ser hur fint det är, kolla skillnaden. Super smooth verkligen. Det ser jättebra ut. Jag är mycket mer imponerad av det här pudret. Jag måste titta lite olika ljus om ni undrar varför jag tittar. Mycket mer imponerad av det här pudret än det gamla. Så hon hade ju helt klart rätt som tog hand om PR:en ifrån By Terry, så det är ju jättekul. Då blir jag glad när märken ändå vinner, det måste jag säga. Så vi blandar ut lite till här, så ska vi se. Och den här concealern ifrån Bobbi Brown är ganska tjock, så man får se till att verkligen blända ut den ordentligt innan man sätter med nytt puder. Eller så, innan man sätter med puder, annars kommer det bara lägga sig. Lite här runt näsan och precis på sidan. Jag behöver inte pudra speciellt mycket idag eftersom jag inte ska ha det här på mig så många timmar. How do you like it? I really like it. Färgen är faktiskt riktigt bra. Jag tror att jag kommer tycka om den här färgen. De är ganska lågpigmenterade, vilket jag gillar i puder. Jag tror att jag kommer kunna använda den här faktiskt också till min vanliga. Men att apricoten blir bra kanske när jag är som mitt allra mörkast, vilket inte är så mycket mörkare än vad jag är, men still. Jag gillar det här mycket bättre än originalet. Jag ska testa originalet nu, tänkte jag, någon dag här på min Instagram story efter att ni har sett den här videon, så jag ska hålla mig lite till. Så ska jag testa på min Instagram story där vi kör precis på den här tekniken som jag gör nu, med det ofärgade och det färgade. Eller originalet liksom, och det här.
Ooh, jag gillar verkligen hur min hud ser ut. Jag gillar som sagt det matta. Och sen med highlighter på det så kommer det vara skitfint. Så, so far so good. Vi ger en poäng till By Terry. Jag ser fram emot att testa den här mer. Vi kommer också få lite lyster förresten utav Fix Plusen när vi är färdiga med basen. Jag har ju By Terry CC Brightening Palette. Och den ska vi testa, men vi borde nog lägga bronzer först, eller? Oavsett så ska jag först byta batteriet på er för ni blinkar. Så, jag gjorde klart mina underfransar med. Jag la bara samma skugga under mina ögon och så la jag på den här. Fortfarande bra betyg. Men som sagt, jag har ju då den här By Terry Brightening CC Palette. Och det är en highlighting powders i den här. Och den här fick jag rekommenderad av mig från hudminimalisten, alltså Svea. Hon är en fantastisk hudvårds... Kan man säga expert? Proffs? Whatever på Instagram. Hon är verkligen fantastisk och hon hade den här och jag bara ursäkta. För det första, förpackningen. Det här är nog antagligen den finaste kompakten jag har i hela min kollektion. Det är för övrigt i färgen Sunny Flash. Kolla de här. Jag kommer använda den här idag som rouge. Jag tänkte blanda rougen. Och sedan highlighter delen typ. Men jag har ju ett annat solpuder så jag kommer inte använda den mörkaste. Annars hade man kunnat använda den som en liten... Oh, toppig, men jag tänkte i alla fall att vi skulle swatcha dem, för det har jag inte gjort. Ah, god damn, det är som ett lystergivande puder. Det här tycker jag är mer av ett lystergivande puder som sagt än en highlighter. Oh, I'm excited. Men vi börjar, jag håller mig lite till. Vi ska gå vidare, det här är ju limited edition förpackningar från MAC. Det här är, jag kommer inte ihåg vad kollektionen heter, men det är i alla fall MACs senaste sommarkollektion och det är deras Radiant Matte Bronzing Powder. Och jag valde den här i Totally Topeless. Och I am excited, nu ska vi se. Så här ser alltså förpackningen ut. Åh, så fin. Och kolla färgen. Jag tror att jag kommer älska den. Och det här är ett mattpuder med lite lyster i sig. Lite lik de här från By Terry. Så jag tror att de kommer passa väldigt, väldigt bra ihop faktiskt. Nu är jag ganska varm i pannan. Så ja, it is what it is. Men det är så jävla varmt här inne. Jag kommer ta i alla fall Tapered Powder från Hiccup. Och sedan ska vi se här hur den här... Oh, ganska pudrig. Så den är säkerligen ganska pigmenterad. Oh, väldigt pigmenterad. Okej, nu ska vi se här. Och nu ser alltid mycket pigmenterat ut också. Oh, vilken fin färg. För att jag är så ljus nu då. För att foundationen var så ljus. Okej, kolla färgen. Åh! Oh, färgen är perfekt och jag älskar de här... Vad ska man säga då? De är ju liksom inte skimriga på något sätt. Det är inget glitter, det är inget lyster eller så. Men de är inte heller matta. Utan det är verkligen precis vad de beskriver här som Radiant Matte Bronzer. Oh, sweet lord. I'm excited. Superfin. Som sagt, jag är rädd att det kommer... Oh! Okej, not so much. Not so damn much. De var väldigt pigmenterade. Men gud! Jag var nog lite varm där också. Som sagt, jag är lite rädd att det kommer bli lite fläckigt nu i pannan. Men gud! Okej, vad gjorde jag? Jag måste swirla av borsten lite till. Way too much. I took way too much. Okej, jag tog lite mycket här så det är lite fläckigt precis här. Men alltså färgen är perfekt som sagt. Jag tycker att det ser lite off nu. Och det är som sagt bara för att jag tror att foundationen är lite ljus. Eller den är lite ljus, jag tror inte. Och jag är så varm, det bara svettas i pannan. Så att lite fläckigt allra längst upp. Men ärligt talat, who the fuck cares? Jättefin färg, jag känner mig verkligen solbränd. Alltså förstår ni, när man känner sig så här härligt brunbränd liksom. När man varit på Ibiza i 2 månader. Så känner jag mig, I love it. Super taggad på bronzen, jag ser fram emot att testa den med lite fler. Jag la också lite med flit, ni vet, lite så här på näsan som riktig e-girl. I like it a lot. Så den får definitivt godkänt, jag ser jättemycket fram emot att testa den flera dagar. Och det kommer jag att göra nu i dagarna. Nu är dagarna på min Instagram story. Jag ska lägga alla de här grejerna i ett litet hörn så att ni får se dem när den här videon kommer upp. Nu ska vi gå in i By Terry and I'm excited. Jag börjar med att ta, vet ni vad, jag tror att jag tar båda rougen och bronsen liksom så att det blir så härlig bronsig pigmenterad. Åh, kolla. Åh, Svea, hon hade rätt. Den här är inte billig hörni, men jävlar. Åh, okej, det här är antagligen, de här tre ihop är min perfekta rouge. Det är precis så här jag gillar en rouge. Ni vet, gud vad mycket rouge. Åh, fuck it. Så här, du vet, så här tänker jag att jag ser ut efter en dag på beachen. Jag har byggt upp en bränna. Jag älskar mitt liv, jag har druckit en margarita för mycket, eller tre för mycket.
Alltså jag vet, alltså jag, okej, kolla lysten. Det är återigen den här lysten, ni vet. Det är en lyster, men det är inte en, det är inte en, det är inget glitter, det är inget skimmer. Det ser bara så fruktansvärt lystrigt ut. Oj, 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 vad jag kommer älska den här när jag inte har så mycket bas på mig i sommar. Jag måste nog köpa den här foundationen, tror jag. Och i en mörkare färg, så att jag kan väl lägga bara ett tunt, tunt lager. Och så det här, och kanske en fake freckle. Oh, jag vet att det känns som väldigt mycket nu, men jag älskar det här. Jag ska blända lite, lite till, men alltså wow. Fantastiskt. Helt, jag är kär. Kolla min hud här. Shit, pommes, vad fint. Vi ska se vad som händer när jag tar en highlighterpensel. Nu ska vi se, jag ska slå av den lite på min lilla handduk, för att det är väl säkert lite skimmer på den. Men det här är min Linda Hallberg, jag ska ta lite av den här ljusaste här. Och se vad som händer om jag, det är en sån, oj, oj, oj. Kolla. Åh, herregud. Det här är ju inte på något sätt, det finns inget glitter, inget skimmer. Jag är i chock. Åh, herregud. Det är så här all frisk hud som bara mår sitt bästa liv. Jag förstår verkligen, det här känns verkligen då, nu känner inte jag Svea. Personligen, jag har aldrig träffat henne, men hon verkar vara världens snyggaste person cirka. Och hon, jag förstår verkligen, det här är hennes typ av produkt alltså. Det skriker Svea om den här. Ni som vet, ni vet, annars så borde ni lära känna Svea på hennes Instagram, hörni. Men wow! I'm excited! By Terry, you did this! It's amazing! I'm very excited. Nu kör jag några spritz av den här Fix Plusen då. Ifrån MAC. Och det är som sagt bara för att låsa in allting lite mer liksom. Okej, jag känner mig så himla fräsch nu. Men, det bästa är kvar, och det är ju läppen. Och det är två MAC-produkter då. Och egentligen kanske man inte behöver använda dem ihop, men jag tänkte testa båda idag. Det här är Luster Lipstick ifrån den här kollektionen då. Och förpackningen igen, helt fantastiskt fint. Det här är från en kollektion. Jag vet så, eller jag vet inte vad kollektionen heter. Det känns som att det borde stå på, men det gör inte det, tror jag. Nej, det gör inte det. Men det är i alla fall deras Luster Lipstick, och jag har den här för en alla plague. Plage. Och det är en ljust, ljust brun, typ nude, med lyster i sig. Så att det är inte glittrigt, men det är liksom lyster i sig, ni ska få se. Och jag har lite foundation på läpparna, det får vara där. Ah. Yes. Okej, det här är ett av de finaste läppstiftet jag testat ifrån MAC. Samma formula som MAC alltid har. Så vet ni, så vet ni. Lågpigmenterade, det är precis vad lustern är. Mycket lyster, superfräsch. Älskar. Älskar förpackningarna, alltså det är så. Den är så fin. Den här är en sån här grej som är perfekt att ha, ni vet, i handväskan och bara fylla på. Man behöver egentligen nästan inte ens en spegel, utan som ett läppbalsam och bara bam. Jag kör då lipglaset rakt över, och det här är också från samma kollektion. Och det här var bara så fint, det var det här som jag snodde min fokus först. Det här är deras lipgläs i Out of This Pearl. Och gud, kolla bara på det här. Okej, jag lever. Jag lever, jag kommer älska lysten, eller ännu mer gloss på det här, tror jag. Ja. Nu vill jag gå ut och dansa i solen. På en utservering någonstans. Varför måste den här jävla pandemin hålla på? Okej, I don't know about you guys, but I fucking love this. Fy fan vad skön den är. Också precis som MAC lipgloss. MAC gör de bästa nästan, eller jo, jag tror fan att jag tycker det. Läppglanser, kanske Fenty Beauty, annars tror jag MAC att jag tycker det. Som har glitter i sig, för just den här har glitterkorn i sig. Och det känns inte att det är det i. Utan det känns helt, helt smooth. Förlåt, jag satte i halsen. Helt smooth, och det brukar inte göra, tycker jag, när det är glitter i. Så där är jag färdig. Jag stämmer som fan på att den här inte matchar. Ska jag gå och byta den här? Ja, det gör jag. Bebe. Så, nu har jag bytt till någonting lite mer passande. Den var inte superrosa, men jag hittade ingen mer rosa just nu. De ligger alltid utspridda över hela min lägenhet. Men alltså, wow. Vilken jävla testavideo, hörni. Jag är amazed. Min hud ser helt fantastisk ut. Den här By Terry-paletten, hörni. Kolla bara. Läppglanset.
foundationen ser helt fantastisk ut. Allting ser helt fantastiskt ut. Jag älskar ögonskugga, jag älskar fransarna. Jag har inte gjort någonting med mina bryn. Vi gör det nu under tiden som vi kör. Jag har ingen ny brynprodukt. Ni vet att jag inte använder så mycket brynprodukter längre. Det här är Indie Beautys brygelé. Men alltså allting ser bra ut. Foundationen, concealern, ja det var ingen ny, men pudret ser helt fantastiskt ut. Bronsen jättefin. Ja, den här paletten är från By Terry, onekligen. Ögonskuggan, allting. Alltså min bas ser så fantastiskt ut. Jag älskar den i alla fall jättemycket. Så vad var allra allra bäst i hela det här testet? Chockad över hur mycket jag tyckte om mascaran. Väldigt chockad över hur mycket jag tyckte om den här paletten från By Terry. Inte för att jag trodde den skulle vara dålig, men jag hade liksom inga så här, wow, det här kommer vara det bästa någonsin. Men det här är nog det bästa någonsin. Jag känner mig som en bronze goddess. Så det tror jag. Jag ser jättemycket fram emot att testa de här grejerna mer. Jag kommer som sagt visa er lite mer på Instagram story. Jag ska bli duktigare på att göra såna här follow-ups. Hoppas att ni tyckte att den här videon var rolig att se. Ha en fantastisk dag och sen syns vi igen i min nästa video.